Let's go. Du vad? Okej, okay, Raz och Robin pika in för då. Jag kollar mid, Robin kollar banan. Ja, ska bara springa banan. Ja. Bara på sig. Spring ut banan, du behöver inte springa ner. Kolla info. Stå och kolla sten. En håller till trappa. En är nere till trappa. En slopar. En till upp mid, upp mid. Kom till A. Nice try. Nice. Jag backar sight, kammar hus. Två stackar B. Okej, okay. Där har vi. Fyra och två. De körde vår taktik. Stackar bra. Jag ska kolla långa bara. Okej, okay, det gör jag inte. Vänta till. Vi tar den tillsammans. Ha en B där. Ja, nice. Nice. Fan vad simpelt. Alltså CZ och armor på fickan, det är fan inte roligt. Hade du det? Nej, man borde köra någon. Ja, lätt. Droppa CZ från den där P50. Jag går B. Det som brukar. Jag har en molotov på B. Kommer lägga det direkt. Jag smoke och nöjd allt. Senior. Nice. Snyggt HS. Easy. Second toalett som jag har. De diglar från botten bara. Appan. Smak eller? Fortfarande digelbanan, jag har ingenting. Vill du ha? Och lägg den om du gick i backa, annars kan du stå. En i det hus. Tog den hus? What the fuck? What the fuck? En till Alex. Tog den hus? Jo! Jag vill skjuta igen. Han står ju precis på en ställe. Fortfarande digelbanan. En balkong. Där var skjuter. Håls. En i mid. 8%. Fortfarande digel på någon. Jag rota en eller? Säker med till mid nu. Nice. Du är helt på scouten eller? Nice. Ace, ace eller? Nice. Bra skit, snygg jävla ace runda. Ace lite, shit. Alltså du sätter en hus. Ja det var där genom fönstret. Alltså... Du vet om nothing skit. Ja. Ja. Eller vad heter det? Alltså persienerna typ. Det ska vara riktigt skönt alltså. Dra från hit. Jag la safe nu så att ni inte blir glockrushade av fem stycken. Du får vänta med att göra sådär tills jag dör så jag får det på streamen. Ja, jag tar det. Åh jävla många mitt. Smoke a res. Uppe långa eller? Korta. Snyggt, bra runda. No, ska vi köra en SMG rush mid? Vi tre. Nejda och rusha mid med SMG. Kör ni 2B. Ja visst. Jag kommer bolla, jag kommer bolla av banan. Ska vi flurka också eller? Örat viker vänster second, vi kör ner mid. Ja, vi där, vi ser den. Han sitter och scopar på någon. De går till A, de kommer till A nu. Kommer upp mid. Kommer upp på korta. In i smoken, kort, långa. Långa. Ja, asså. Bra där, musiken. Va? Jag tyckte du var så långa här. My bad. Duran. Jag köper en AVP till B. Bra damage ändå. De måste rebuy och vi har mycket pengar. Så. Nu tar vi den här skiten bara. Ska vi pika eller? Jag kommer hålla första hörnen bara. Tecken. Nej, jag är helt vitt. Det är bra. Du borde backa för att om du dör där så är jag AVP site själv. Så vi kör tillsammans. Hur är det med då? En i nus.
Jag håller passet. Jag kommer flasha bara och gå runt. Långa. Fälla korta. Mycket mid. Kan stå och picka balkong alltså. Jag ställer med libban. SP. Vem jag håller, första tight pick. Ja, men jag vill ta på någon. Very close. M hus. HP. Jag backar ner pit. Low peekar den. Ja. Upp eller? Nej, de kommer bara korta. Ja. Bra. Ja, vi PNK på banan. Ja. En till korta. Ja. Död. Bomben ligger gott. En till korta, en till korta. Ja. Nice. Den långa. Långa. Ja. Sista på den här. Ja. Jävla tur han har alltså. Nej. Grunda. Gissar de. Akta rullen nu. Jag droppar. Bra att holda på. Jävligt. Jag satt du bara backade och lät dem gå in i båda sikten. Ska jag pika eller ska vi... Nej. Nej. Mycket säkert. Är det på banan? Kan du söka den? Ja, kan du. Nära. Gå nära minst. En upp i öppan. Ja. Två upp i öppan tror jag. Det är en till, en till. Kanske två till. Jag kollar vänster sidan. En upp, men wow! Jag backar pit. Han pushar balkong nästan. Så vad är det där? Jag håller hela midrummet så du behöver vara där. Det är ingen första vänster här nu. En till höger. Två stycken. Jag håller bara tight, tight som fan pick. Nej, jag sover ju. Två här. En till. Bra ja. Skit. Ja, sista borde vara också tror jag. Jag är låg. Ja. Jag gör så här. Han är ingen tid nu. Han är på banan, eller? Ja, han är på banan. Ja, jag hörde inte vad du såg. Jag tänkte om du ville byta. Ja, jag bara såg att du tittade på mig. Han är close, close. Ja, fan. Close. Push här. Han är ute på någon. Bra. Nej, sorry, jag hörde inte vad du sa. Jag bara, varför tittar han på mig för? Det är lugnt, det är lugnt. Läckan droppar. Ja, jag tränar upp. Jag kan lägga upp den. Skönt. Den har den. Ja. Jävlar, han shoulder pickade tre gånger. Men inte med skott. Men pikar. Jag pikar. Gör du. Second var någon. Ingenting. Botten min med Glock. Bron är digen. Sätt dig. Busta mig här, busta mig. Där är hus. Bra. En till i alla fall. Ja. Oh jävlar! Två till i alla fall. Jag är helt vid. Gå du, gå du, gå du. Ja. En boiler. Det är samma. Det där flashar mig inte då. Ah, sorry. Kan vara uppe långa. Ja. Nice. En kort. En är lång, en är lång. Har jag inte kortat? Nej, jag släppar. En inne arch. Vad är set site? Ligger en AV i libban om du vill spara den. Utanför libban på CT-sidan. Flashbang.
Jag tyckte det var fett oklart om de hade köpt eller inte, för de hade bara spammat massa glocks på banan. Ja, en hade bara det. Jag tror de forcade och så var det någon som hade en AK. Två entries. Ja, och de hade minst två AKs. Okay. Vi kan ju få ihop en halv kast by på det här, men... Ja, vi gör det. Let's do it. Pusha ut med CC. Spela med varandra på banan bara så tar jag av en ifall du dör. Jag var säker. Åka långt ner. Nice, bra pick. Kill. Döp sig alla fall. Kom, gå nu boxes, kom. Nice. Nej, du ska... Den hoppar upp. Hus. Jag kommer bara sitta under dig och blocka folk om du dör, blockar jag av den. Har ju smoke att spela på annars. En second. Det här blir bra, tror mig. Lät som. En T-hus. Sista T-hus. Jag sparkar med och ställer mig fel. Ja, jag kan inte smoka. Ligger det vapen någonstans på? Ligger en AP-banan, tror jag. Ligger AK och hus. Jag flashar ut dig. Gör det. Flash kommer där. Softa bara kvar uppe så att vi inte båda dör och han tar B. Ja, give to me i den. Jag håller vänster, du håller höger. Softa, han har ingen tid. Kanske lång. Hantar. Du såg honom. Va? Vart är han? Bra, ja. Nice. Jag AK här. AK ligger under dig, Robin. Ja. Bra, AK. Jag kan ta dropp. Okej. Gärna. Örat, ett får droppa. Jag är urtappad, så jag är på arena. Asman. Let's go! Du är inne. Nej, där och målar bara någon. Jag har bara... Flashbang! It's injury! Grenade! Pass i ett på piken då, så... Jag håller här så jag kan backa sig. En uppe bara någon. Jag smokar på din kontakt. Jag kan minna mig galill och sånt. En hus, fan! Många av. Nere pit, nere pit. Jag smokade CT där, what the fuck? AP mid. Jag lämnar B. Ta dem B så får de ha B. Ja, det är inte B då. Men det är en på B. Vill de save eller? Ja. Jag håller speed, vi en AP mid. Han kom bara nu. Det är en arch också. Kommer CT? Spring ner mid, jag målar banan. Köp nade som ni har råd. Den är force alltså. Du har brusat på det. Jag är ute. En second. Ja, vi har slå upp. Släpps banan. Det är på långs. Men på logs.
botten med AV. Vi har en T-spawn alltså. På kong. Den ekor. Mm. Är det skurk eller? Jag smoke tror jag. Kan nejda och sen backa tycker jag. Jag prövar den där. Jag håller. Där kan vi. Kan nejda med och sen komma med. Ja, vi tänker. En spår med. Så jävla vit. Smoke. En uppe, jag kommer upp på någon. Throwing smoke. I smoken. Sandbags. Håll kross. Oh, nice. Väl. Det är AK. Han gick tillbaka slope. Ja, han var långt ner i smoken. Det var med. Ja, spara dem där, tror jag. Jag kan droppa det annars, Alex. Kommer du stöd? Nice. En i nus. Laying down smoke. En hus. Close for call. Smoke sätter. Dålig smoke. Pool. Jag står framför dem. Flasha pool där. En till, close. Jag såg inte sånt att pika mig. Hur fan ska jag se han där? En var hus. Det är fast. Nej, vänta. Det är B eller? Han var ju där B. Har de B? Ja. En banan i tre låda. Bomben banan, grill nu typ. Varför har de ingen smoke då? De är dumma i huvudet. Jag kör nog dash cannon alltså. Okay. We
bara en... Uppe bil. En hus, wow! En hus och en midplats. Redan framme. Deploying flashbang. Tre steps. Den är tom. Den är close. Steps. Alltså. Bomber. Nice. Nice. Bad pool. Borta. Sista. Ja. Nice. Bra runda, Robin. Viktigt. Ja, Alex. Ska vi ta över B eller? Pika muren så molotovar jag. Ja, jag går fram, var redo att smoka på dem och måla mina fötter. Ja, jag kommer måla två framför muren, så pika den istället för bil. Och sen så håller vi ut. Sök den igen. Nej, de är klara, jag måste... Ja, det går inte. Jag tror inte att greppa om. Throwing smoke. Dead. Klar. Pika setan nu. En var, en till var uppe appen i... Jag gillar inte att ställa balkong. Eller vad säger jag, window. Throwing flashbang. Laying down smoke. Nice, busta, busta, busta här, busta här, busta här. Ja, ska vara. Flashbang. En hus. Deploying flashbang. Jag vill smaka dem. Ja. En i boiler. Kockar. Där den. Smoke. Ja. På site under. Jag ska över site. Ja, jag har. Kan vara i korta i smoken och skit. Inget kort där. Smok B. Göm dig, du bara. Ja, tack. Sjuk för oss, snyggt. Vad är det där? Jag går banan. Hål. 10 sekunder. Sight. Långt in i sight. Tre lådor eller två. Jag kan bajsa nu. Hur ser jag lägga en gurka där? Lägger tre lådor. Ja. Ligger. Ja. Fuck. Jag fattar inte så att han fucking ser mig där, för att jag sitter dubbelskopad. Han ställer sig och skjuter två skott genom en vägg. Jävla horunge. Mm, jag har inte skrivit mid en enda runda. Två till. En söker mid. En T-hus, eller hus med det. Fan, men hur går det där till? En söker. Nice. Bra kanal. Bomben ligger i hus. Döda nappan. Bra! Uppe bil. Kan gå långa. Lång. Lib.
Nice. Sista rundan. Den tar den då. Kul att ta upp den. Kör taktiken, va? Ja. Jo. OB och örat. Orattet med korus. Ja, men man vill ju se örat eftersom man heter det, men då är det egentligen du man menar. Nähä. En till bara. Ja, men gå hus. Jag smakar korta. I'm throwing smoke. Smoke på någon. Djup smoke. Ja, då. Kör bara kliv, alltså. Kliv. Han är dinkad. Du är bakom dig, så Japan. Jag är inte Japan. Han är kort också. All flöjt. De är inga kev, vi kan bara rusha dem på banan, de är inga kev. En C. Det är det. Mycket tid. Kan vi låta dem tro att de tar över banan och bara softar? Jag kommer flasha upp banan så bara rushar vi över dem. Jag har ump på grejer. Vi bara softar på deras nate en stund. AFK är fucking spawn typ. Borta, scout, en lång. Ska. Close på någon. Close på någon. Två stycken pushar. En V tror jag. Kommer flashen eller? Dead long. Ja, ja. Flashar på någon. Nice. Dead. Ja. Jag kommer bakom. En sight. Tagga sight. Leif in. Han dör, han dör. Nice. Nice. En banan. Ligger upp framme sight. Trader, han laddar. Sete sista. En banan nu, sete. En trade. Kan vara vänster. Ja, där jobbar. Nej, men jag tänkte han... Hör du inte att han laddar? Nej, inte helt. Alltså så här, eller jag vet inte. We must move. Jag går bra. Mitten. Tog lång. Jag går efter bomben. Vi har inte sett något banan eller? Vi borde bara låta OB jobba, så om vi smyger oss så låter vi OB jobba. På CT, ja. Och en i lib. Kör B, kör B, kör B, kör B. Ring B fort som fan. Jag flashar. Okay. Håll smoken nu, håll smoken nu. Ja. Kör oss nu. Pust, smyka. Nej, nice. Nice. Är det echo nu eller? Borde det vara? Det där var echo. Ja, det där var väl echo eller? Ja, nu borde man bara... En hade jag sett i alla fall. Han nej, kanske bara hade us på första. En boiler. Ute på någon, ute på någon. Han gick tillbaka. Kan vara en hus. Fånga. En är window room. Bra, han flög. Smokar CT. Jag kan fånga. Det
Ska vi gå mot A eller? Jag är lågt, jag gömmer bara. Sista måste på helvete, det var på B. Nice. Han har fan mat eller? Nej fan. De fan. Ännu. Jag lägger bomben för att jag kommer springa på någon. Like a maniac. Jag lägger mål och bil om någon vill gå upp. De har små fyr på någon igen. Kom igen på ett över. Långt lite. Close. Jag är close. Right. En till, trade. Från en bil. Flasha, flasha, flasha. Det är korta. Borta, flasha, med. Flash. Ingen boiler. Det är samma som det. Ja. Eller små på långa. En långa, en långa, en långa. AB, AB. En pin. Gå, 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 gå. Jag dinkar, jag eldar mig. Målar. Ja, tack. Skånka sight. Han har gått upp lite bit. Jag flashar högt. Lite bit. Kan vi ta över banan, snälla? Droppa bomben ner i stan. Första molotovar, eller andra molotovar, första grupp. Ja, vi tar över banan. Flash med, flash med. Flash med. Kom nu, han är höger, han är höger. Go. Han sitter där helt sol och går, vi bara på så är han där. Close, close smoken. En till. Close smoken. Han sitter på bilen. Ett två där. Vadå? Då blir det två. Alex, vi sa första kutar, andra mollar. Okej. Okay. Vi kör en split B då. Vi kör två, kör banan. Och sen smakar vi korta och går tre långa. Nu eller med vapen? Nej, vi kör det. Vad är den då? De ska flasha mitten, om de har. Har du ingen blurk? Har du ingen blurk? Lång, pusha en, pusha en, pusha en. Två banan. En till lång. Jag träffar banan. Kasta bort av en nästan. Känn, känn i smoken. Ja, vad känner du? Bra från set in mid och sen smartar vi korta. Ja. Får de med bomben. Banan. Vi kör delay på den andra, eller? Är det någon som har flashat? De är ja. Ner mitt, alltså. Ja, flash kom, flasha mitt där. Ja,
kan flasha långsamt då. Men skämtar han? Ta mig en smoke. Ja, men vi snöjde. Bra, kör. Sina en. Vi kan softa lite nu, jag kommer komma libban en grej. Ja, libban har vi. Fucking händer alltså. Jag vet inte, de tog tar över B och... Vi trycker över till... Eller banan. B eller vadå? Varför stannar vi sätter? Jag skiter om ni libban då. Jag tänker, tar vi han tillsammans och han har AV så får vi en enkel trade. Döder vi honom vet de inte om vi kommer gå A eller B. Lång och kort. Det är det alltså, pushar vi på så måste de på B backa från banan. Då kan de på banan komma upp lätt. Båda då. Jo, men vi var inte ens på banan. Långa, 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 bra. Uppa, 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 jag tror, borde vara klädd. Tre döda. Inget mid, än så länge. Ja, då kommer vi se att det... Den är lång. Libor långa. Vet va? Fem skott, Tobbe. Yes, bra boss. Bra digel. Kan du måla Tova, Conage? Ja. Nice, nice. B, ah oh, shit. Ja, en till. Det, en till, en till B är det. Ja, och en till. Två A. Två A, en B. Softa nu, de vet inte att jag är på. Vi har mycket tid. Du har sett mig. Appa död. En till A, en till B. Jag tror det. Flasha den korta. Flasha en till från hus. Dyker ner pit. AV, sight. Långa AV, långa AV. Ta tillsammans. Sight. Libba va? Libba. Vanlig man, sa du? Ja. Libba. Ja, långa. Ja, oh, pissar. Nej. Lägg honom där. Kan du måla torr igen? Ja. Flytta B eller? Appar, eller appar, bakom, bakom, appar, bakom, appar, bakom, appar, bakom, appar, bakom, appar, bakom, appar. Lång. Vart är han? Ja, lång är det. Lång. Flasha. Där lång är. Vänta nu, jag hörde någonstans. Han är i pit eller någonting tror jag. Okej. Sight, sight. Ja, han är sight.
Han är single bak, han är låg. Kom och hjälp mig. Jag smyger på långa bakom honom. Tight, bakom P. Ja. Pappa sista är... lib, sista lib eller arch. Plantar öppet för dig. Bra där gubbar. Boys. Kastar ni fram den? Lägger av en alltså. Mm, jag tar gärna. Kasta fram den. Jag skjuter fram, jag skjuter fram. Spring bara. Oj, mycket mid. Flash här, hörde, flash här. Slå igenom, slå igenom. Här är Svensson. Ja, det är ingen säkert. Åh, oh, jag dog. Banan. Jävlar. Men det är close smoken. Flash här. Appar av. Balkong av. Jag är mid. Jag ska backa. Nej, jag korsade på den. Den boiler. Ja. Japan. Två japaner. En var Peter balkong och en var boiler. Jag ska försöka planka. Det gör massa ljud här. Jag kommer ha. Akta balkongrummet, Ove. Upp. En till. T-trappa. Bra. Long. Nice. Easy. Fan vad nice, där spelar vi som ett lag i alla fall. Oh. Jävligt nice.